Heja giller, potatis med korv, ocha, sutta, bullar. Yo, hey, oh, where I'm gonna go? Oh, oh, yo, yo, oh, oh. It's Friday, Friday, gotta go down on Friday. Everybody's looking forward the weekend, weekend. Donald Trump, Robin Banks, bitches! Titta på honom. Nej, men äckligt! Jag miss. Oh, spring! Jag fick han. Oj, nej, det fick jag inte. Springman. Tänk bara se den nu, springer man jävla work, but what the fuck? Yeah, oh my god, oh my god. Come to fucking be on top of my skit. Fuck you. Blöt. Nej, du. Jag tror du förstörde den. Kan skrapa dig sidan av väggen och så kör vi vidare. Typ så här. Fuck you, Oskar, nu får du hitta bandage till mig. Vad gör du? What, vad hände där? Oskar, vad fan håller du på med? Spring till de husen där, vi åker till de husen där. Här. Ja, här. Det är lutat redan. Oskar! Det är lutat redan. Glöm att du kör mer. Det där var inte med att jag körde. Glöm att... Om jag hade haft mer HP där så hade jag överlevt. Jag sa att det var folk i huset. Oskar! Det är content. Right there, content. Content! Eller prata som det här. Jag är svensk och jag har tjänat 50 000 på denna sida. Ja. Och nu ska jag hjälpa men, dig. Han låter typ som en... Han låter som en... Du är jätteäcklig! Han låter indisk. Va? Åh! Räcker du dem? Ja men skit, jag höll på att plocka saker så sitter du i stolen där och rör på dig. Jävla s... Du var svart. Kör Russian roulette. Nej tack. Jag har... Så här. Jättetoxig. Hur hjälper jag dig? Så. Vilken timing. Fuck off, Wilhelm. Men flytta på dig! Oh my god! Jag dödade en häst medan jag väntar. Han tog upp min sten! Jag tog en häst som tog upp din sten. Men va? Vänta, jag ska kolla i rövhålet. Han hade punkkulor, nej. Jaha. Vad ska jag nu göra då? Kutta den fjärde. Skrskr. 1:36 minuter kvar. Oj. Du. Vad är det fel? Nej. Jag klarade. Sen blev jag glad så jag spammade knappar på bomben och jag sprängdes. Oskar! Sista sekunden! Kom igen då, helvete! Nej! Let's do this! Låt vi göra så här! One, two, one, Oliver! Nej! Fuskare! Det kommer komma två stycken. Oj! Oh, det är en kyckling! Ja men fucking skiten! Middag! Döda den! Oh my god! Men det var inte jobbigt va?
var inte du, det ligger en... Jag ska gå försiktigt nu, Oskar. Jag hittar sten, Oskar. Är du tomten eller vad händer då? Isa! Ja, jag vet vilka som inte kommer få en medalj i alla fall. Han! What do you want? Go away! You ugly! You have no boobs! I want to see it smell on. Det är någonting ens. Nej. Det bara chillar in och ja, men... det kan faktiskt inte ens festis. Du dricker din festis där inne och väntar på att de ska dö så att du kan bara... Vänta. Så, nu kör vi här. Nu ska du supa. Oh. Du sitter inte. Ja, vi vill köra två matcher till, sen ska jag gå och duscha. Duscha! Sen kan vi köra igen. Ja, då går jag duscha samtidigt då. Okej. Okay. Men då, hur lång tid brukar du ta på dig att duscha? Du ska få vad jag ska göra. Ja, okej. Okay. Nej, men nej, inte så. Det är inte så. Det var en segare reaktion. Mm, jag tänkte inte efter. Lite mer, men det beror på vad jag ska göra. Ja, okej. Okay. Jag menar efteråt. Om jag inte duschar snabbt så måste du göra ett sucki. Vad gör du duschen så länge? Ja, det är jag tycker det är fett skönt. Så jag står där fett länge. Jaha, du tycker det är skönt, okej. Okay. Ja, men okej. Okay. Jag har käft. Det finns inte, alltså det går vad jag gör det artigt. Ja, men vad fan var han vet inte, det går inte att duscha. Okej. Friday. Getting down on Friday. Everybody's looking forward to the weekend.